Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal. Vi fortsätter med Call of the Wild, The Hunter Call of the Wild. Då är det så här att vi ska till ett, köra vårt första mission egentligen då. Vi ska ta oss till Hope's Camp. Och då kan vi titta på kartan här. Ja, vi är här. Där är vi. Du är dum i huvudet, Tompa. Var är vi någonstans? Ni kanske vill se också. Fan. Alltså, det är inte bra det här. Här är vi. Här har vi hela kartan och sen är vi där. Hope's Camp är här borta någonstans, så vi ska ta oss dit. Och hur tar vi oss dit? Jag tänkte vi tar det fyrhjuling, fast det gör vi inte. Tänk om vi kan sköta lite djur på vägen kanske. Det är en väldigt bra idé. Tror jag. Men det vi kan göra är ju att vi sätter en waypoint så. Där borta är det någonstans. Det är bara att ta sig dit. Kom nu. Då går vi. Och det är ju rätt så kuperat terräng här. Men det hindrar inte oss. Det är massa rovfåglar som skriker och har sig. Och sen... Ja, skitsamma. Vi tar och kutar vidare. Vem vet, vi kanske kan skrämma upp en älg eller något sånt där. Eller varför inte en liten söt hungrig nalle? Ja, jag blir så stressad. Vi har ju för fan inte ens... Vi måste tjäna hur mycket pengar har vi. Vi har inte så jävla mycket. Ja... Hur fan ska vi klara av det här då? Very old. Ah, vi skiter i den här nallen. Nej, jag ser ingenting. Nej. Vi skonar honom. Nu kommer vi fram till lite vatten här. Kanske man kan se lite djur på vägen. Vet inte fan vad jag har kikaren. Fan, har jag kikaren? Där kanske. Där har vi den. Inte så mycket liv och rörelse här.
Så vi kutar på. Här kan det finnas en hel del älg om jag inte helt minns minne. Där är någonting, något djur. Där är ju någonting. Vi går rätt emot vindriktningen också, så han lär ju märka av oss när som helst. Fan också. Nej, nu blir jag förbannad. Men det ska man inte bli sen. Fresh. Ja, vi kutar igenom så här. Ja, vi kutar åt fel håll, men det skiter vi. Var är du? Är ju där. Det var vatten. Det som knackar, det är sladden mot datorn. Och det som, om ni undrar varför det typ brusar och susar i bakgrunden, så är det datorn. Också, den jobbar för fullt. Och den står på skrivbordet här, och det är liksom inte långt ifrån, så att säga. Ja, men det är inte långt ifrån mellan dator och mic. Okej. Okay. Nu har vi en älg. Och ska vi se. Vad kunde vi ta med den här? Ingen älg. Nästan en älg. Vad har den för klass då? 2-6. Vi har bara 2 och 6. Fan också. Var är du då? Du kan inte bara stå och skrika och inte visa dig. Men kan du ta det lite lugnt, snälla du? Nej, det här blir bara långtråkigt för er. Vi drar vidare. Vi är ju faktiskt på ett uppdrag. Vad var det som kutade där? Var det hare?
Hair. Säg inte att det är en björn, då är vi ju körda. Och något som jag har fobi för, jag vet inte varför, jag har aldrig råkat ut för någon björn eller något sånt där. Eller något rovdjur i skogen. Men något som jag har fobi för, det är liksom så här. Ibland, om jag är stressad, så kan jag så här vakna och tro att det typ står en björn ute på gräsmattan och typ så här vill komma in i sovrummet och ta sig in genom fönstret. Jag är ju livrädd för sånt. Och björnen är inte kärvändig heller, utan han är ju så jävla förbannad. Varje gång, varje jävla dröm typ. Men så är det, kära vänner. Det är inte alltid lätt att var stressad, för det är mycket som kan hända i drömmarnas värld då. Har ni någon sån här stress, alltså stressrelaterade drömmar? Det kan ju skriv gärna någon kommentar om och berätta. Drömmer ni återkommande drömmar? Ja, men när ni är stressade. Det kan vara lite intressant att höra. Faktiskt. Då ska vi se här. Då har vi ju ett torn. Och det kostar 7 miljarder. Ja, vi ska inte wasta några pengar här inte. Då är vi. Ja. Då kan vi ju ta bort waypointen, den är bara störig. Här är fan elden redan. Det brinner fortfarande där. Inte bra. Nej. Vad är det jag ska säga? Och ska vi se vad vi skulle göra. Okej, okay, travel school. Okej. Okay. Find the tracks at the camp. Take a photo of tracks. Okej. Okay. Vi hittade ju de tracksen här. Och foto. När man ska ta ett foto, då trycker man P. P som är photo. Foto, PH. Klick. Och bra. Då trycker du P igen, då försvinner kameran så att säga. Och nu börjar det regna.
Väldigt roligt. Ska vi kolla vad vi ska göra mer då? Find the tracks at camp, take a photo, follow the tracks to investigate. Då följer vi tracksen. Det går inte att trycka på. Nej, det går inte att trycka på E som vi lärde oss i förra gången, typ. Eller i första avsnittet. Utan det är bara att följa de här. Nu är det någon mission. Travel to Balmont. Eller Balmont. Find three footprints from three different blacktail deers. Ja, vi travel to Balmont. Ja, vi levlade upp. Travel to Balmont. Men fan, vi är ju där. Ja, och sen, vad var det sen? Alltså minnet. Find three footprints from three different blacktail deers. Okej. Okay. Nu kom det fler. Nej, vi kör på det. Men nu har vi ju faktiskt klarat av lite missions här. Det var inte så mycket. Det hände inte så mycket i det här avsnittet, verkar det som. För det har nog gått en 20 minuter och jag tänker att det blir väldigt långtråkigt om ni ska titta på mig när jag knallar bara förbi gran och förbi gran och förbi tall och förbi björk och förbi gran. Nej, det blir inte bra, utan vi säger tack och hej, leverpastej, helt enkelt. Jag ska bara ta och ja, jag hukar mig ner här då. Så. Som sagt, vi säger tack och hej leverpastej här då. Jag hoppas ni tyckte det var kul. Det hände inte ett jävla skit i det här förutom massa missions och grejer. Men vi ses i en annan video helt enkelt. Ha det bra. Puss och kram. Hej.